Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen fick vi äntligen, efter 37 år, reda på vem det var som paret Palme träffade vid reklampelaren utanför Dekorima och som Palmeutredningen under alla år städat bort. Vi förstod även att Birgitta Wennerlings teckningar på mannen var så pass bra att Palmeutredningen var tvungna att avsiktligt förstöra hennes minnesbilder genom att visa henne över 1500 bilder på andra personer. Nu när vi inser att det var Olofs vän Theo från Kreta de mötte, så blir allt annat så rimligt. Varför Säpo-chefen sa att det var privatpersonen Palme som blev skjuten. Vi förstår varför Mårten var tvungen att hämta dagboken eller kalendern från föräldrarnas hem, eftersom Olof oanandes hade skrivit upp mötet där. Det förklarar varför Lisbeth för sköterskan på sjukhuset ärligt sa att det var Olof som ville gå förbi Dekorima. Det förklarar såklart det som alla frågat sig, vem den andra mannen är i Lisbeths uppgifter, som poliskommissarie Åke Rimborn var helt säker på att Lisbeth pratade om vid samtalet de hade på sjukhuset. I denna del fortsätter vi med att följa i Theos fotspår. Men kom ihåg mönstret. Theo var lika chockad efter skotten som alla andra, polisen, Säpo, Stay Behind-övningen. Är det rimligt att tro att några bybor på Kreta skulle vara inblandade i mordet när Olof Palme nu var deras hedersmedborgare och viktiga gäst som hade ett eget hus i deras lilla by? Skulle de i byn sörja Olof om någon därifrån legat bakom mordet? Självklart inte. Samtidigt förstår vi att om den av Palmeutredningen bortstädade Theo faktiskt var personen som gav någon, eller en grupp, möjligheten att komma åt Olof oanandes en sen fredagskväll på en avtalad plats vid en viss tid, så måste kopplingen finnas på Kreta till vilka de riktiga mördarna är och att Theo bara var en hare. En hare som alltså var inlurad att locka fram det egentliga offret. Vi har tidigt hört både från Palmeutredningen och från Ingvar Carlsson att det var planerat lång tid i förväg. Kan det då finnas någon koppling till Kreta redan vid tiden för när paret var där senast, och vilka som, i så fall, låg bakom mordet? Det är här vi får stifta bekantskap med en annan av de mest hängivna grävarna kring mordet. Den fantastiska journalisten Anders Hasselbom. Anders har länge grävt i material om Sydafrika. Han kommit över, och det är här det är så viktigt att förstå saker om informationskällorna i just Palmemordet. När det så uppenbart är en bortstädning och mörkläggning som redan påbörjade stunden efter skotten, så måste man förstå att materialet som finns i Palmeutredningen och som har med det verkliga spåret och mördarna antingen är bortstädat eller väldigt tillrättalagt.
Just avsaknaden av verklig information om Sydafrikaspåret, eller med vittnespsykologisk kunskap bedömd, uppenbart tillrättalagd information, så kommer man lätt förstå vad som försöker gömmas undan. Det är precis det som är så viktigt med journalisten Anders Hasselboms källor. Anders har dokument från TRC, den kommission som i Sydafrika hanterade alla avslöjanden som de tidigare sydafrikanska säkerhetsagenterna utförde genom apartheidregimen. Det är alltså inga pinsamt uppenbart tillrättalagda förhör av sydafrikanska agenter, som Palmeutredningen fyllt utredningen med. Den sanningskommission i Sydafrika, där agenterna själva precis kunde avslöja all verklig information, eftersom de flesta fick amnesti för brott begångna under apartheidperioden. Det finns alltså en mycket större trovärdighet i det materialet än i en mörkläggande Palmeutredning. Så vad är det journalisten Anders Hasselbom hittat? Han har hittat verklig information om att en kort tid före paret Palme kom på besök till Kreta, som de började göra redan 1981, så har det funnits sydafrikanska säkerhetsagenter på Kreta, av alla ställen i världen. Speciellt ett namn nämns, Craig Williamson. Denna person har förekommit i diskussioner kring Palmemordet länge, men blev kanske tydligast utpekad 1996, när en annan säkerhetsagent vid just sanningskommissionen namngav Craig Williamson som mannen som låg bakom mordet på Olof Palme. Vi tar ut viktiga delar ur Anders artikel. 2001 fick jag bud från en källa i Sydafrika om att jag i Amsterdam kunde få ta del av en omfattande dokumentation som den så kallade sanningskommissionen inhämtat från kaptenen John Adam vid den sydafrikanska säkerhetspolisen, då denne sökte amnesti för ett bombdåd i London 1982. Sanningskommissionen, The Truth and Reconciliation Commission, TRC, var ett domstolsliknande organ som bildades i Sydafrika efter avskaffandet av apartheidsystemet. Den leddes av ärkebiskop Desmond Tutu. Kommissionen hörde många personer, både offer och förövare, om brott mot mänskliga rättigheter. John Adam sändes 1984 av den numera välkände Craig Williamson, utpekad som organisatör av mordet på Olof Palme, till Europa för spionuppdrag åt apartheidregimen. Dokumenten jag studerade i Amsterdam visade sig vara en guldgruva. TRC hade lyckats lägga beslag på stora delar av John Adams material från spionverksamheten fram till att han och hustrun Patricia, också hon säkerhetspolis, 1987 återvände till Sydafrika. Där fanns reseräkningar, listor över deras ringda samtal och John Adams rapporter hem till Craig Williamson via olika techföretag. Via bland annat dolda mikrofoner inne på befrielserörelsen ANC:s huvudkontor i exil i London hade han till exempel kunnat rapportera om vad som försiggått där. Dokumenten visade att John Adam den 22 april 1986, bara en dryg månad efter mordet på statsminister Olof Palme, hade rest till Stockholm. Hans reseräkning visade att han anlände till Arlanda klockan 12.00 den 11 april 1986 och att han flög tillbaka redan klockan 8.00 morgonen därpå. Under besöket träffade han Jan, en svensk doktor värvad av Craig Williamson medan svensken arbetat i Sydafrika. Innehållet i vad Jan rapporterade till John Adam handlade främst om att utvecklingen i Sverige sedan Olof Palme mördats hade gått apartheidregimens väg. John Adam skrev i sin rapport till Craig Williamson bland annat följande. Sedan Olof Palmes död har Mabuza, ANC:s Stockholms representant Lindiwe Mabuza, varit mycket upprörd. Hon hade en mycket nära relation med den döde statsministern, något hon saknar med den nye statsministern, Ingvar Carlsson. Den nye statsministern förefaller vara betydligt mindre radikal än Palme och är privat känd för att vara emot sanktioner mot Sydafrika. Det har skett en märkbar nedgång av både det offentligas och medias stöd för ANC den senaste tiden.
Bland de dokument som rörde John och hustrun Patricia Adams spionverksamhet noterade jag senare en reseräkning som visade att paret rest på uppdrag till Kreta i början av september 1985. Jag reagerade då direkt eftersom det var just på Kreta som jag tidigare fått uppgifter om att det funnits attentatsplaner mot Olof Palme. Så när var Palme alltså där? Några artiklar ur grekiska tidningar som jag fann i arbetarrörelsens arkiv visade att Olof och Lisbeth Palme, bara en vecka efter riksdagsvalet den 15 september, anlände med flyg till Kreta. De kom dit den 22 september och stannade till den 29 september. Där stod också på vilket hotell de bott. John Edwards hade kommit att få arbeta i sekretariatet i Wien för den så kallade Palmekommissionen, den oberoende kommissionen för nedrustnings- och säkerhetsfrågor. I kommissionen deltog under Olof Palmes ordförandeskap flera toppolitiker från både öst och väst. Sekretariatet leddes av Anders Färm, bland annat ambassadör och Olof Palmes nära rådgivare och vän sedan många år. Anders Färm, avliden i oktober 2019, berättade för något år sedan för mig att John Edwards erbjudits plats på sekretariatet, efter förslag som liknande påtryckningar om hans lämplighet för jobbet från David Owen, tidigare brittisk utrikesminister. Owen själv var också medlem av Palmekommissionen. Jag talade under ett par år flera gånger med Anders Färm om just John Edwards och vart han senare kunde ha tagit vägen. Jag och flera svenska journalister har av skilda skäl förgäves under åren försökt ta reda på var Edwards finns. Efter mordet på Palme dök John Edwards upp i Stockholm och mötte bland annat framstående socialdemokrater för att göra en brittisk dokumentärfilm om Palme. Jag hade från början varit tydlig med att säga till Anders Färm att jag är journalist. Därför blev jag förvånad då han förra året frågade vad jag skulle ha uppgifterna till som han givit mig. Jag svarade att jag hört att John Edwards för några svenskar berättat om ett planerat attentat mot Palme. Då ändrade Anders Färm plötsligt ton. Låt bli det där. Låt bli. Det där ska du inte röra i. Vad som alltså kan konstateras är att agenter för den sydafrikanska apartheidregimen plötsligt funnits på plats på just Kreta bara veckor innan det svenska statsministerparet anlände dit. Det handlar om agenter för en regim som under åtskilliga år ägnat stora resurser på att spionera på Sveriges och i synnerhet på Olof Palmes anti-apartheidpolitik. Var agenternas närvaro på Kreta vid denna tid verkligen endast en slump? Regimen i Sydafrika hade i årtionden spionerat på Sveriges omfattande ekonomiska bistånd till motståndsaktiviteter i landet. I slutet av 1970-talet lyckades Craig Williamson, som länge i hemlandet haft täta svenskkontakter, men som redan sedan studentåren arbetade för den sydafrikanska säkerhetspolisen, slinka in på en topposition på den svenskledda och till stor del svenskfinansierade organisationen, IUF. International University Exchange Fund. Med kontor i Genève. Chef för IUF var Lars-Gunnar Eriksson, som redan som socialdemokratisk studentpolitiker var nära andra som var på väg uppåt i partiet, Pierre Schori, Mats Hellström och Bernt Karlsson. Under sin tid på IUF besökte Craig Williamson flera gånger Stockholm. Han valde först att bo på Hotell Aston, vid Mariatorget. Någon vecka efter att Williamson siktats där skedde ett inbrott på ANC:s kontor på Bondegatan strax intill Götgatan. Förövaren hade endast intresserat sig för kontorets filer. Senare bodde han på hotell Birger Jarl, mycket nära både biståndsorganets sida, då på Birger Jarlsgatan, och socialdemokratiska högkvarteret på Sveavägen. Hos båda dessa var den vite motståndare till rasåtskillnadspolitiken i Sydafrika, välkommen gäst. I december 1979 tog dock Williamsons Operation Daisy, som infiltrationen av IUF ingått i, ett abrupt slut. Den brittiska tidningen Observer pekade i en artikel ut Craig Williamson som spion och han flydde hem till Sydafrika.
I Sydafrika blev han känd som superspionen och avancerade. Han kom att leda en mängd både inhemska och utländska operationer, bland annat ett bombattentat i mars 1982 mot ANC:s huvudkontor i exil i London. Han låg också bakom ett paketbombsattentat i augusti 1982 som dödade den framstående anti-apartheidaktivisten Rut Först, som levde i exil i Maputo i Mosambik. Rut Först var vän till Olof Palme. Med sig hem till Sydafrika från tiden som infiltrerad spion hade Craig Williamson all den information och alla de kontakter som serverats åt honom på silverbricka både i Stockholm, Genève och runt omkring i Europa och världen. Nu kände han sitt lands utländska fiender väl, i Sverige främst ledande socialdemokrater och andra politiker, Isolera Sydafrika-kommittén, ISAK och anställda på UD och Sida. 1984 sände alltså Craig Williamson sin kollega i säkerhetspolisen John Adam och dennes hustru Patricia, också hon säkerhetspolis, på hemligt uppdrag till Europa. Deras bas blev Bryssel. Någon lammunge var John Adam inte, trots att hans uppgift i Europa till det yttre främst tycks ha varit att samla information. Adam var kapten i den beryktade Koivoet-styrkan i gränskriget i Sydvästafrika, nu Namibia, då han tillsammans med Eugene Dim Kok rekryterades till säkerhetspolisen av Craig Williamson. Eugene Dim Kok blev senare chef för Vlakplass, den lantliga hemliga gård i Sydafrika varifrån dödspatruller sändes ut för att likvidera regimmotståndare. Under den blodigaste tiden av repressionen i Sydafrika och terrorn utomlands var John och Patricia Adam centrala i Sydafrikas hemliga operation i Europa. Mycket av informationen som samlades in av det europeiska nätverket var lågt graderat och värdelöst, men det går inte att förneka att en del av det ledde till en rad officiellt genomförda mord och annan förödelse. I motsats till alla andra fick Eugene Dim Kok inte amnesti av TRC utan dömdes i domstol på 89 punkter för bland annat mord till 212 års fängelse. Han kom i sydafrikansk media allmänt att gå under öknamnet Primeval, ungefär ondskan personifierad. Under rättegången emot honom 1996 uppgav Kok plötsligt att Sydafrika legat bakom mordet på Olof Palme, vilket blev en världsnyhet. I januari 2015 blev Kok villkorligt frigiven och förbjuden att yppa någonting mera från sin tid inom säkerhetspolisen fram till sin död. Orsaken till denna tystnadsplikt kan ha att göra med att han från sin gamla tjänstgöring bär med sig känsliga kunskaper som många i ledande positioner även i dagens Sydafrika helst inte vill få redovisade offentligt. Sedan frigivningen har Kok helt hållit sig undan offentligheten. En av utredarna på TRC i Sydafrika var den svenske polismannen Jan-Åke Kjellberg, idag otvivelaktigt en svensk som bäst känner till de våldsdåd, mord och dirty tricks som skedde under apartheidtiden och vilka som deltog i dessa. Det blev bland annat också Kjellbergs uppgift att förhöra John Adam efter att henne och hans fru den 29 oktober 1996 kontaktat TRC i syfte att förbereda en amnestiansökan. I Jan-Åke Kjellbergs rapport till TRC under rubriken Debriefning of John and Patricia Adam ställde Kjellberg självklart också frågan om de båda hade träffat sin chef Craig Williamson under deras tid under täckmantel i Europa. De uppgav att de endast mött honom på Kreta 1985. Kjellberg skrev: De seglade med hans båt till Tolisas från Kreta till Grekland. Är skälet till att reseräkningen för resan tillbaka till Bryssel saknades möjligen att man utförde någonting extra känsligt och att agentparet tillsammans med Craig Williamson kan ha varit kvar på Kreta närmare Olof och Lisbeth Palmes ankomst dit den 22 september. Även om makarna Palme bestämde sig sent för att åka till Kreta så var det för Craig Williamson ingen kvalificerad gissning att Palme, som flera gånger tidigare varit där, skulle återvända till Kreta och just till Antosa Beach.
För Williamson, som under många år tidigare visat så stort intresse för vad Sverige och Olof Palme höll på med, kunde en välgrundad chansning på att Palme inom kort efter valet åter skulle resa till Kreta vara mödan värd. Till sin hjälp i Grekland hade Craig Williamson också sin samarbetsman, generalen, en general från juntatiden i Grekland som förstås kunde bistå med både information och kontakter. I samband med mina försök att få ytterligare bekräftelse på att påståendet om att ett attentat emot Palme hade planerats att ske på Kreta i september 1985, fick jag en kommentar från en svensk polis med en tidigare mycket hög befattning. Jag har förstått att där har någonting hänt. Vore jag som du, så skulle jag gräva vidare. Här måste man verkligen förstå vilken otroligt viktig information det handlar om. Är det inte väldigt intressant att en högt uppsatt socialdemokrat ber Anders låta bli att gräva i det där, medan en polis med tidigare hög befattning uppmanade att gräva vidare? Vi har en person, Craig Williamson, som är väldigt medveten om att Olof Palme ligger bakom stödet för ANC, motståndsrörelsen mot apartheid, på plats på Kreta, en period innan och kanske även under parets besök där. Då Olof blir utnämnd till hedersmedborgare, uppenbarligen något som Olofs vän Theo ligger bakom, som i samband med detta donerar sitt egna, ärvda hus till paret. Samma Theo som månader senare möter paret en kort stund utanför Dekorima och som uppenbarligen blivit helt inlurad i något som han panikartat försöker fly ifrån. Blir det då inte mycket rimligt att anta att det mycket väl planerade dådet faktiskt handlar om att Craig Williamson redan på Kreta övertygade Theo om hela upplägget med att utse Olof till hedersmedborgare och skuldsätta Olof, så ett senare tillfälle för en kontakt skulle kunna möjliggöras. Lägg till att Craig blev av ett mycket trovärdigt vittne, även identifierad vid en konferens en vecka innan mordet, och att en spaningsledare i Palmeutredningen har bekräftat att Craig var i Stockholm under mordnatten. När det gäller utpekande av Craig i Sydafrika, av Eugene de Kock, en person som inte har någon som helst anledning att ljuga. Han dömdes ändå till 212 år i fängelse, men är numera belagd med yppandeförbud. Så hur tidigt planerades egentligen mordet på Olof Palme? Var det Craig som höll i vapnet? Vem var det annars? Kan en tidigare sydafrikansk säkerhetspolis från Sydafrika kanske ge oss vägledning? Det var nämligen så att en dokumentärfilmare, Boris Ersson, var på besök i Sydafrika och blev runtvisad av en tidigare säkerhetspolis på det ställe där mordet ska ha planlagts, i ett hus byggt av stulna svenska pengar, stulna av Craig Williamson. The actual chap that, according to the information, murdered your prime minister was an ex-Rhodesian, now Zimbabwe, Selous scout by the name of Anthony White. Varför skulle Dirk Coetz överhuvudtaget ljuga om omständigheterna? Det som framkommer ur programmet är mycket trovärdigt i sammanhanget. Så vem pekar Dirk primärt ut för mordet? Anthony White. Så enkelt är det. Så nu har vi en utpekad yrkesmördare som stämmer väldigt bra med vittnet Inge Morelius beskrivning av personen som väntade vid Dekorima-avfasningen. Vi har ett vittne en bit från mordplatsen som gjort en iakttagelse av en man som försökt dölja sig en stund efter mordet, och som även gjorde en teckning av mannen hon såg, som mycket väl stämmer in på yrkesmördaren Anthony White. Men framförallt har vi flera vittnen vid mordplatsen som uppfattat att gärningsmännen, de två i mörka rockar, har utländsk härkomst. Det som Nils Linder, från Palmeutredningen, redan under mordnatten, mycket anmärkningsvärt, bedömt som osäkra uppgifter. Andra vittnen hävdar att det var två gärningsmän klädda i långa mörka rockar. Enligt de uppgifterna skulle männen vara av utländsk härkomst, men de här uppgifterna bedöms som mycket osäkra. Samma Palmeutredning som redan under mordnatten städade bort Stay Behind-övningen, mötet vid reklampelaren, Theo från Kreta och gärningsmännen.
Att vittnen utgick ifrån att de två männen i mörka rockar hörde ihop och angav att båda var av utländsk härkomst är helt naturligt eftersom de försvinner åt samma håll samtidigt efter skotten. Men vi vet att den första var vittnet Stig Engström och att vi via förhöret med vittnet Jan Andersson fick reda på att Stig inte sett något vid mordplatsen utan bara hört och då inte tittat mot mordplatsen, vilket är det rimliga i en sådan situation. Därför är det bara ett, helt naturligt, rimligt antagande från vittnena att de dragit slutsatsen att båda hade utländsk härkomst, vilket vi vet inte stämmer eftersom Stig var den första personen som flydde från gärningsmannen på platsen och sprang upp för trapporna. Så som alla klagat på i alla år så har vi en person med utländsk härkomst vid mordplatsen, lämnandes med mörk rock direkt efter skotten. Ett rörelsemönster som tyder på en helt iskall mördare. Som visste vad han gjorde och var helt förberedd på vad han skulle göra. Allt, verkligen allt talar för att det är yrkesmördaren Antoni White som höll i vapnet vid mordplatsen. Vi inser att Palmeutredningen under alla år städat bort denna person och även Craig som planerade hela dådet. Så hur kan vi bekräfta att det faktiskt var Antoni White och samtidigt bekräfta att Palmeutredningen städat bort honom? Det är då vi återkommer till vårt fantastiska vittne, Ylva G. Vittnet som hörde en Säpo-chef urskuldande skrika att Palme blev skjuten som privatperson och inte statsminister, med den nu helt tydliga kopplingen att det var via Theo från Kreta och hur Craig genom Theo lyckades genomföra dådet. Det är nämligen så fantastiskt att just samma, mycket trovärdiga vittne Ylva, bara dagar efter mordet, sett just Antoni White i Säpos lokaler. Vi läser uppgifterna som Borgnäs publicerade om detta i Aftonbladet, men som även Expressen lyfte fram redan 2016. Journalisten Lars Borgnäs är känd som en envis granskare av Palmeutredningen och lanserade tidigt teorin om att svenska poliser var inblandade i mordet i samhällsprogram i SVT. I en debattartikel i Aftonbladet berättar han om ett nytt, okänt vittnesmål. När en kvinna upplevde att hon inte blev tagen på allvar av utredarna hörde hon av sig till journalisten. Jag ser henne som mycket trovärdig. Hon har dessutom berättat samma saker för 2 närstående kort efter att det skedde, vilket de bekräftat för mig, säger Lars Borgnäs till Aftonbladet. Såg en elitsoldat hos Säpo. Tipset rör en sydafrikansk elitsoldat, Antoni White, som pekats ut som Palmes mördare. Han har nekat till anklagelserna och nekat till att han var i Sverige vid aktuell tidpunkt. Men enligt det anonyma vittnet syntes mannen i Säpos korridorer bara dagar efter att Palme mördades. White kom enligt kvinnan gående, klädd i jeans och vit t-shirt, mellan 2 kostymklädda Säpomän. De gick in i en hiss som går rakt ner i garaget. Säpos hemliga hiss. White såg trött ut. Kvinnan la märke till honom eftersom han utgjorde en ovanlig syn i lokalerna, skriver Lars Borgnäs i Aftonbladet. 10 år efter mordet, 1996, såg kvinnan elitsoldaten på TV. Hon ringde upp den dåvarande Palmeåklagaren, men han återkom aldrig. Hon fick inte heller någon respons när hon i början av 2000-talet skrev ett brev till dåvarande justitieminister Thomas Bodström, skriver Aftonbladet. Den tidigare spaningsledaren Dan Andersson, nyligen pensionerad, bekräftar för tidningen att tipset är en del av utredningen. Men han kommer inte riktigt ihåg var det slutade någonstans. I debattartikeln skriver Lars Borgnäs vidare att den så kallade Arlandamannen, sydafrikanske torpeden Eugene Deon Kock, är ett sidospår och kan avföras från utredningens. Så enkelt var det att avslöja precis alla personer som var inblandade i händelseförloppet på Sveavägen i samband med skotten. En helt chockad hare, som säkerligen inte mått bra efter att varit inblandad i ett mord på en statsminister och en vän. Ett flyende vittne, en bridgespelande reklamgubbe från Täby, som var den senaste att få skulden för mordet.
och en gärningsman som höll i vapnet och som säkerligen var beredd på att få sitt straff för att undanröja en av de största motståndarna, ekonomiskt, mot apartheidregimen. Allt bortstädat och mörklagt bara för att det samtidigt passades på att anordna en hemlig NATO-ledd Stay Behind-övning, som var det mycket starkare motivet till att allt städades bort. Men trots att Stay Behind-organisationen senare blev känd, hade då redan svenska myndigheter begått så många rättsövergrepp, så det fanns ingen möjlighet att reda ut alla turerna i denna cirkus. Hade bara Palmeutredningen framstått som inkompetent under några år till, hade nog alla köpt förklaringen, när väl Stay Behind-organisationen blev känd. Det är det som är så fruktansvärt tragiskt, med så många, både oskyldiga och inblandade, offer. Vi gräver såklart vidare i många fler detaljer som visar på alla turer som Palmeutredningen tog och hur media var inblandad i det. Men detta avsnittshyllning, utan någon som helst tvekan, går såklart till den personen som har lämnat de 2 mycket avgörande beläggen för vad som egentligen hände på mordkvällen. Lars Borgnäs anonymiserade om vittne, Ylva G. Vilken helt fantastisk människa, som själv hade svårt att sova för att hon själv förstod hur viktiga uppgifter hon hade, även om hon kanske inte förstod sammanhanget. Ylva G som ändå vågade delge dessa uppgifter till Lars Borgnäs, även om hon väldigt lätt hade kunnat blivit identifierad av Säpo och Palmeutredningen och själv blivit mer utsatt för fler påtryckningar.